Det här är ett upprop till alla oss som bor i Sverige. Vi behöver hjälpas åt med en sak. Det finns mycket som är bra här. Men vi är rätt dåliga på att knyta kontakter mellan olika grupper. Som till exempel det av oss som bott här länge, som lyckas klura ut hur saker och ting fungerar, och det av oss som flyttade hit rätt nyligen. Kanske är det blyghet, kanske är det bekvämlighet. Eller så har vi bara accepterat att så här är det. Som det vore någon slags naturlag det här. Trots att 64% av alla svenska chefer säger sig vilja ha mångfald på sina arbetsplatser, så upplever bara 25% av medarbetarna att det är så. En del yrkesgrupper har lyckats bättre än andra. Bland bagarna är 53% födda i ett annat land. Men bland brandmännen är det bara 2,5. Och fritiden är inte bättre. Segregationen har ökat i alla våra 30 största kommuner. Och det innebär att vi träffar allt färre med en annan bakgrund än vi själva. Det här borde vi väl kunna ändra på. Dels för att det skulle göra Sverige till ett bättre land för oss alla. Dels för att det finns massor att vinna på det. För dig. Och för mig. För företagen. Och för samhället. På öppnadörren.se kan du hjälpa till på flera olika sätt. Och det är oavsett om du är bilmekaniker, föräldraledig, idrottsledare eller sportjournalist. Och oavsett om du har bott här i hela ditt liv. Eller kom hit som 37-åring. Gå in på öppnadörren.se och anmäl dig. För något så enkelt som en fika eller en middag. Eller snacka jobb med någon som helt enkelt har en annan bakgrund än du själv. Kom med du också. Så hjälps vi åt att göra Sverige öppnare.